Thank you.
8 minuter och 24 sekunder in i andra perioden så utökar Elmstrand Arnaler ledningen till 4-1. Återigen görs målet av nummer 69, Elvina Turoja. Hon assisteras återigen av nummer 8, Tindra Bäckvall. Thank you.
Efter 12.35 i andra perioden så drabbas Solfjällestadens nummer 5, Jesse Heiska, av 2 minuters utvisning för slag. Solfjällestaden fulltaligt.